Mycket spel på högerkanten här för Assyriska. Och den passningen är ju helt knasig. Hamnar rätt för Assyriska som kan... Bra läge här. Kan han gå på med skott också. Men oj, oj, oj. Ännu en gång den bollen hamnar rätt för Assyriska. Och täcker upp. Gör det där riktigt bra. Får in bollen också. Simon Adeji går på skott själv. Lönnen inneskruvad variant. Högst upp är man också. Och det är nästan så att vi har 1-0 för Assyriska. Men Santoro kraftig mittback. Kanske kommer högst på den här. Det gör någon annan i Linköping. Och det är 1-0 genom nummer 9 Fredrik Alm. Samtidigt som Pachaya har boll här. Får in bollen också. Ett skott utifrån på täckande Assyriska spelare. Och så nickar man undan den bollen. Bollen fortfarande hos Linköping. Pachaya snett inåt bakåt. Skott utifrån på täck. Och så andra läget och det är 2-0. Linköping utnyttjar det. Bollen studsar rätt. Måste vi ändå säga. Assyriska andra läget av Simon Adeji. Det är 2-1 direkt. Det är 2-1 direkt. Det kommer vi kunna konstatera alldeles strax. Assyriska med boll här nu på kanten. Får man in det här inspelet också? Det gör man också. Men Santos är högst på den där boll. Bra. Linköping vinner boll högst upp med Pachaya som driver. Snabba Pachaya uppvaktas bakom. Kan han få in bollen? Gör det också. Mottagningen är perfekt och avslutet är... Nu behöver vi inte blåsa på det där. Assyriska vinner boll högt upp. Inspelet. Inskicket är riktigt bra. Nästan tillräckligt bra. Man vill kanske ha en inåtskruvad för att göra det ännu jobbigare. Men det blir Kano som tar den hörnan. Högst upp på den är Assyriska och det är 2-2. Matchminut 94 och...